Jag tänkte jag får ju hålla samman om det på tummen, men jag kunde inte ljuga för dig. Nej. Nej. Det ordnar sig. Ja, visst har men vi Det kan både jag och ta förstå. Ja. Vi är vana med det när vi är ute och Ja, men tar vi smällarna när det ska... Ja, visst, men jag tyckte det var inte fel sagt. Nej, det var det inte. Det var inte fan som inte fel sagt. Nej. Han skulle ha på huvudet en fan. Ja, jävlar. Kan du göra nu inget drastiskt? Nej, fan när nej. du ska betala. Nej. Så kommer jag för att jag ska betala med den och... Ja, något sånt blir det. Något sånt blir det, alltså. Då drar du inte av så betalar jag med den. Ja, precis. Då kommer fan till med höger. Ingernämen. Ja, men det, va? Det kommer Ingo. Ja, Ingernhanden, ja visst. På direkten. Pang sa det bara. Ja, men det var inte bra sagt dig alltså. Jag kan bara inte säga det.